Hej hej! Nu är jag tillbaka med ett nytt Logic-tips här. Den här gången så hade jag tänkt att jag skulle visa er den så kallade mid-slash-side-tekniken. Och Det är ju ett sätt att jobba med att separera stereosignal och monosignal. Och På så sätt så kan man då påverka förhållandet mellan mono och stereoljud. Vilket är väldigt användbart. Om man vill, vill göra en tydlig, tydlig inspelning av ett instrument men ändå få det väldigt brett och fint. Då kan man använda sig av det här. Eller bredda en mix eller vad man nu vill göra. Det är väldigt användbart i alla fall. Jag ska visa dels hur man spelar in och dels hur man jobbar sen med sitt inspelade material. Men vi börjar med själva inspelningen. Som ni ser här så, så är det ju, finns det en kanal som heter Mid och den andra heter Side. Och det gör det för att vid inspelning så använder man sig av två mikrofoner och spelar in på två kanaler i mono. Här är det av ganska stor vikt att, att mickarna har ungefär samma upptagningsområde område, frekvensmässigt. Då får man så lite fasfel som det går att få. Det är dock inte det viktigaste, utan det viktigaste är att den så kallade side-mikrofonen, det måste vara en dubbelriktad mikrofon. Eller en figure 8-mikrofon som det också kallas. Och eh, typ på en sån mikrofon kan vara en Audio Technica 4080 till exempel. Ehm, vidare så måste man ställa upp det här helt korrekt också för att det ska bli, bli så bra som möjligt och midmikrofonen den ställer vi framför ljudkällan precis som vanligt. Hela det hela går ut på att man ska sitta väldigt, väldigt nära varandra. Det är då man får det bästa resultatet. Så därför så är det lämpligt att vända sin sidemikrofon upp och ner och så att säga så att de pekar mitt emot varandra. Då, då får man mikrofonerna så nära varandra som möjligt. Vidare en annan kritisk punkt är att side-mikrofonen måste vändas 90 grader. Det innebär att, att man spelar in från sidan. Och I och med att den har ett upptagningsområde som är 8 så, så tar den upp ljud från lika mycket från båda hållen. Och Det, det är helt avgörande för att det här ska fungera. Så och Nu har jag förberett två spår här. Nu ska vi gå vidare i det hela genom att göra en kopia på det här spåret. Och Då har vi gjort här så. Och som ni ser så kopierar jag ner exakt samma kanal här och det är här som själva tricket kommer. Nu har vi då två kanaler med samma ljud på eller samma samma vågform eller fil. Nu ska vi panna här vänster left panna höger right. Sen så ska vi lägga på en gain och slå på face inverts. Och det är nu som det här som är tricket med detta. Eh, I och med att vi har den här så i vanliga fall så skulle de här då ta ut varandra och det skulle bli tyst åtminstone i, i, i när man lyssnar i mono. Det som händer nu i och med att vi spelar in med den här dubbelriktade mikrofonen så får vi istället jättestereo. Så väldigt, väldigt brett ljud. Bredare än så kan man knappt få det när man när man spelar in. Ehm, och då, då har vi uppnått stora delar av vårt mål här, det vill säga att skapa en extremt bred stereo. Och här har vi då midljudet, det vill säga det som ligger i mitten av mono och genom att ändra på den här kanalen så kan man då öka eller minska stereokänslan. Här hörs lika både mono och stereo lika mycket. Här är det ju såklart som mest mono och här hör vi bara stereo. Så det är väldigt, väldigt flexibelt för att få både närhet och bredd på sitt instrument. Ska vi spela upp det här då? Ja, jag vet inte om det hörs här, men men faktum är att jag har fuskat lite. Eller rättare sagt, jag har inte använt en en dubbelriktad mikrofon så att min uppställning blir fasfel och det är därför som jag laddat upp eller ska ladda upp en, en multimeter så kan ni se detta. Det här kan till och med vara ganska bra för det här, då ska, Så här ska ni inte göra. Ni ska inte använda vanliga mikrofoner när ni gör detta tricket för då kommer det se ut så här. Vi drar ner eh, mid signalen och så tittar vi bara på steg signalen. Ja, som ni ser så, så går det på det hållet och det, då indikerar det, att det är fasfel. Men hade vi använt rätt mikrofon så hade det här blivit en, en fin stereobild och det är det vi är ute efter. Och det är det som ni vet hur ni ska göra. Bara att ni ska använda rätt typ av mikrofon. Rätt typ av mickningsteknik. Oj då. Okej, eh, nu ska jag ställa upp för eh, del tre, två av tre i det här tipset. Okej, då har jag laddat upp ett nytt projekt här som då blir del 2 av 3 i det här midside avsnittet. Vi har exakt samma inspelning eller två spår som vi hade i det första första delen. Men det här är ett annat sätt att jobba på och personligen tycker jag att det här är mycket smuttare. Vi har vår midkanal och vår side kanal. Nu ska vi skicka vidare de här. Och då skickar vi det till buss 1 som vi har döpt till mid plus, Side. Sen panorerar man och här är då midkanalen panorerad rakt åt vänster. Side är panorerad rakt åt höger. Och nu ska vi då lägga på en. Oj, Så. Imagine. Eller Imaging heter det kanske Direction Mixer. Left right brukar det stå på, men nu ska vi kryssa i här. mid-side. Så nu kommer alltså den här. Det är den här som vi kommer att jobba med när vi ska påverka ljudet. Här har vi då max, det vill säga då hörs då är det som samma som att släcka ut mid. Midkanalen. Då hörs bara. Den så att säga fasvända sidekanalen här som då skapar den här breda stereon. Här hörs allting totalt i mono och här hörs båda lika mycket såklart. Det som är extra bra med den här Direction Mix är att nu kan vi faktiskt flytta höger och vänster på vår stereo kanal, vilket är väldigt användbart. Jag kommer inte att spela upp någonting för att det är fortfarande samma filer som förra gången och jag har då använt samma Eh, mikrofon eller inte använt en, en dubbelriktad och då blir det då fasfel. Men det har inte hit utan har ni spelat in det rätt med en eh, dubbelriktad mikrofon på, på side och vänt den 90 grader och ställt dem nära varandra så kommer ni så kommer det här funka alldeles utmärkt. Okej, okay, det var del två av tre. Då går vi vidare till sista delen då vi ska jobba med en en hel mix. Nu är vi inne på sista delen i vårt midside tips här. Och denna gången så ska jag visa hur man jobbar med en tvåspårsfil. Ja, en mix helt enkelt. Och den här midside-tekniken den gör alltså att man kan, man kan jobba med en färdig mix och dela upp den i mono och stereo. Och jag ska visa hur man gör det. För det kan vara ganska användbart. Tycker man att, att sången är lite för låg i, i en låt så kan man faktiskt sänka och Så kryper sången fram lite mer. Nu är i och för sig är det inget ideal sätt att göra men måste man göra det så, så, så kan detta vara en lösning. Jag tycker den främsta, främsta fördelen med den här mid för en färdig mix är att man kan Man kan ta på diskant. Eller någon frekvens man vill ska krypa fram i i stereoinformationen och på så sätt bredda känslan av stereo i sin mix. Och ni kommer snart att höra att det kan bli en väldigt stor skillnad. Okej, okay, men hur kommer vi dit då? Vi börjar med midmix. Så som ni ser här så eller som jag sa tidigare så är de här två kanalerna har exakt samma information. Det är bara det att nu ska vi panorera de här för att få till den här separationen och vi panorerar då midmix åt vänster. Sen lägger vi på en Direction Mixer som hittar vi i, hittar vi i Imaging. Jag öppnar upp den, slår på Midside. Nu kodas den här om. Gör vi samma sak med Side Mix lägger på en Direction Mixer, kodar till Midside och panorerar till höger. Och det är med så att att all monoinformation är här och all stereoinformation är här så att vi kan påverka dem separat. Sen ska det här då skickas vidare till en buss. Buss 1 har vi döpt här till mid plus side mix och även här ska vi då koda tillbaks till vanligt tvåspårstereo. stereo. Så lägger vi på en direction mixer, trycker i mid side så så går det tillbaks till ursprungsläget. Um, som ni ser här så, så jag har jag nämligen lagt en ren mix så att vi ska kunna lyssna så att det här faktiskt låter likadant. Som det här, ren mix, låter likadant som mid plus side om man inte gör någonting eller ändrar någon nivå. Men volymen är lite lägre. Och varför det är det? Det är för att när man gör det här så går volymen faktiskt ner en, en, nästan 6 dB. Varför vet jag inte, men så är det i alla fall så att antingen så kan man då för att vi ska kunna ab lyssna så har jag sänkt här. Annars är det ju riktigt att höja upp den här kanalen och kompensera för för att den tappar så många dB. Ja, ni fattar. Men vi väntar med den kanalen. Nu ska vi då lyssna på de här separat så kommer ni höra att att, att det faktiskt är uppdelat. Vi mutar den så. Nu hör vi bara mono. Hör vi bara och Vi kan alltså då påverka Och Då slår jag på ett filter här. Jag ska spela upp det där man, man faktiskt kan höra någon skillnad när jag skruvar på diskanten. Då kör vi. På så sätt så kan man då påverka sin mix ganska mycket även när den är färdig. Om man vill så kan man ju även lägga på, lägga på en kompressor på, på midspåret om man vill ha lite tjoffigare ljud. Det finns ganska stor möjlighet att jobba med det här och. Nu ska jag även visa att det här låter likadant som en opåverkad signal när man inte har gjort någonting. Så. Ja, Som ni hör, det låter exakt likadant. Så ni inte tror att jag lurar er. Okej, då får jag tacka för den här gången och lycka till med ert midside-fixande. Hej då!